Johan heter jag. Jobbar till vardags på Nordkrogsvägen 6C i Vargö. Där jobbar jag som stödassistent och har gjort i cirka ett år nu. Även jobbat tidigare där. Jag har varit anställd i kommunen i cirka 17 år. 2006 började jag. Det som gör att man är en bra handledare är att tro mycket handlar om att man kan se personen i fråga som kommer, eleverna, så att de får chans att utvecklas. Och det är ju min uppgift som handledare att ge någon redskap för det. Mycket genom att kanske de får prova själva och så, men också att jag är ganska tydlig med vad vi har för mål och så. Att jag kan se människan, att de får sig att känna sig hemma. Min strävan är ju att de ska vara en i gänget efter de veckorna de har gjort sin praktik. Och de eleverna jag har är ju främst ifrån vuxenutbildning eller gymnasiet då, vård- och omsorgsprogrammet. Ibland barn och fritid också. Den gjorde mig jätteglad. Det var jätteroligt att få den. Framförallt är det ju ett erkännande från att man har gjort någonting bra. Både från arbetsgivaren men främst eleverna i fråga. Absolut kommer jag vilja fortsätta vara handledare. Det tycker jag mer skulle ta chansen att få bli.